välkommen till Moderna Museet Malmö. Idag ska vi titta närmare på ett verk ur serien Evolutionen som Hilma af Klint skapade 1908. Och i mitten av bilden så ser vi en stor snäcka. Och i många kulturer så representerar snäckan kunskapens väg, men också utveckling och skapelse. Och på varsin sida om snäckan så ser vi en manlig gestalt och en kvinnlig gestalt. Och kvinnan står då med ett ljus bakom sig och mannen har ju ett mer mörker bakom sig. Vi ser också att kvinnan, hon är målad i blått, och för Hilma af Klint så representerar den blå färgen just kvinnlighet. Och mannen är då målad i gult, vilket representerar då manlighet, den manliga färgen. Den här tavlan heter ju då som sagt Evolutionen, och man kan tänka sig att mannen och kvinnan försöker liksom förstå sin plats, och de gör det på lite olika sätt. Vi ser att kvinnan, hon lyssnar, hon har en snäcka som hon håller vid örat där hon försöker lyssna sig till och via intuitionen förstå. Medan mannen, han tittar istället. Han tittar ner i ett kärl där man ser en reflektion, och det är just en reflektion han ser. Medan verkligheten är ju ovanför honom. Så han ser ju egentligen inte på riktigt så att säga verkligheten, utan någon slags spegelbild av verkligheten. Om vi tittar närmare inne i snäckan så ser vi just den blå och den gula färgen återkomma i en rörelse där de tillsammans utgör själva snäckan då, det manliga och det kvinnliga, det gula och det blåa. Tavlan heter ju som sagt Evolutionen, och man kan tänka sig att det kanske inte bara handlar om någon slags biologisk perspektiv, utan här får vi en mer andlig utveckling, att evolutionen fokuserar mer på det andliga än det rent biologiska. Och det jag tycker är extra intressant med den här bilden, det är ju att Hilma har avtecknat mannen och kvinnan lika stora. Det vill säga, Hilma trodde på någon slags jämlikhet mellan könen. Att vi kanske är lite olika, representerar olika sätt att se på saker. Men att vi båda behövs, både mannen och kvinnan behövs och är lika viktiga. Och det är en ganska revolutionerande tanke med tanke på att Hilma då målade denna 1908.